Välkommen till en ny vlogg. Jag håller på och kollar över barnens skalkläder. Ni liksom hamnade mitt i det. Jag kom på att ni kanske ville vara med. Våra barn har ju Gneis skalkläder. Jag tog fram förra årets grejer och inser ju att det här är Birks jacka. Den kommer Ture att få ta. Och Tures kläder, de är för små. 86-92. Det är inte riktigt hans storlek, så de får gå vidare. Även Signes kläder får gå vidare. Birk kommer istället att få ta Nils gamla kläder. Var det så jag tänkte? Jo, jag tror det. Då har vi alltså skalkläder till Birk och Nils bara. Så ska vi se om vi kan uppdatera då till Signe och Ture vart den nu då? Nej, Ture. Nej. Nu är jag helt ute och cyklar. Ture och Birk har kläder. Inte Nils och Signe, det var så det vart. Sen köper till fler fel barn. Birk och Ture har, Nils och Signe behöver nya. Så har vi rätt ut det. Jag ska ta och... Nu glömde jag bort vad jag skulle göra. Jag ska gå till tvättstugan. Jag har... Ni ska inte behöva med att hänga tvätt eller någonting, utan jag ska packa dagens badgrejer. De brukar ju bada barnen på tisdagar efter förskolan. Och då brukar jag försöka och ha väskan klar innan, eftersom det är klockan 5 och det blir lite tajt i tid. Så är det som skönt om det är färdigt när de kommer hem. Idag ska dessutom en kompis i Signe följa med hem från skolan, så att det blir alltid lite mer. Så då packar vi klart. Erik och Ampus brukar gå och bada med dem. Jag är inte helt frälst i det här med badhus och inte här. Jag badade faktiskt jättemycket i somras, ni som hängde med oss i Europa, typ varje dag. Men nej, badhus är inte min grej, utan då får de bada med dem istället, de som vill göra det. Så jag gör någonting annat. Men jag ska göra klart i alla fall. Vi brukar göra så att vi packar ner liksom även pyjamas. Då badar de strax, de brukar komma dit 6:45. Och så badar de och gör sig klar och allting. Och sätter på sig pyjamas redan där. Då slipper vi det momentet när de kommer hem. Så skönt är det. Ibland brukar de även lyxa på och fika där. De har ett café vid badet som de ibland har fikat på. De till och med äter kvällsfika när de kom hem. Då är det bara borsta tänderna och lägga sig. Hur bra? Skitbra. Så att jag ska även packa ner de här. Det som stod i förra vloggen. De här kan man stoppa sina badkläder i efteråt. För att slippa ha dem blöta i väskan. Sorry. Perfekt att kunna bara stoppa ner och blöta badkläder den och ta med hem och hänga upp. Så har man inte dem där i blöta. Rabattkoden funkar fortfarande. 25 på alla familjen om ni vill gå in och köpa såna här. De är jättebra. Nu ska jag ta och packa. Jag lovade också i förra vloggen skulle se det här nya badrummet, men det målade badrummet. Vi har inte gjort någonting åt det, men ni ska i alla fall få se. Väggen vart ju bra. Både den gröna och den vita, men det här är golvet. Där har jag, eller han bara klev med sin fot där, så att vet det. Ja, men den färgen försvann helt enkelt. Så att... ja, det vart inte helt toppen, men... Så hörde en bekant av sig igår så att hon hade såna här kvar.
Hon hade köpt dem för att göra ordning i sitt badrum, men det hade inte blivit av. Så nu undrade om vi ville ha dem och vi tackade ja. Nu kommer de här troligtvis inte att räcka, tror jag. En, två. Ja, nej, jag tror inte de kommer räcka. Men de går att köpa på Clas Ohlson, så funderingen är om vi ska lägga såna här på golvet här inne istället. Jag tror att de kommer hålla mycket bättre än färgen. Nu ska vi bara se så jag kan beställa fler, så att vi inte börjar med de här. Så har vi bara halva golvet lagt sen, det blir ju kanske inte så himla bra. Men jag tror att det kan bli snyggt liksom. Att lägga. Istället för golvet, den där färgen, den höll ju uppenbarligen inte skitbra. Eller så var det bara för att den var blöt när han klev på den, det vet jag inte. Det kan jag inte svara för, men jag ska gå och kolla sen om jag kan få läsa det där och beställa fler. Jag hade så himla mycket grejer på gång, kände jag. Att jag skulle även tömma den här garderoben som är Oscars. Eller garderoben är inte Oscars längre, utan den är ju liksom våran, men nu är det mörkt det vart. Han har ju såna grejer här. Avblandat slag. Jag vet inte alls vad det är inne egentligen, men det var svårt att få något ljus här när man behövde stänga dörren samtidigt. Men jag har en bananlåda. Jag ska se hur mycket som har plats i den. Lite bättre i alla fall. Vi kan. Det här är mest Alexanders grejer som han inte vill uppsätta i sitt rum. Jag tycker de är lite barnsliga. Där är Oscars grejer som ska hem till han. När vi har vägarna förbi. Helt enkelt. Men det var skönt för den ser ut där. Vi ska få hänga med mig ute i vårt kaosiga garage. Det blir liksom inte bättre. Det är bara att inse att det är kaos där ute. Och det kommer så förbli. Typ så. Nej, jag tänkte att jag ska, för det första ska jag kolla lite grejer. Vi har ju en hel hög med säljgrejer här inne. Den är typ skitstor. Oj, vart det mörkt? En jättestor hög med säljgrejer som vi ska sälja. Och vi tänkte sälja live ikväll. Sen så, där är den. Jag skulle leta efter en matta till husvagnen. Nu behövde jag inte ens leta efter, för jag såg den direkt när jag kom in. Vi har ju fortfarande kvar julmattan. Nej, men den är en röd matta. Jag tänkte att vi kanske skulle byta till det. Till den här istället. Det är våran, inte julmatta. Dö. Så att den ska jag ta med mig in, för den ska jag ta med oss. Vi ska ut till husvagnen i helgen. Så den lägger vi där. Det känns som det var någonting mer jag skulle ha, men vad fasen var det då? De här tröjorna ska jag ta med in. Så var det. Jag ska ställa ifrån mig er. Jag hittade lite muggar. De ska ta in. Det är Fredrik som har efterfrågat dem här. Så jag tänkte att jag tar in dem. Och så lägger jag upp dem på
på Instagram kanske, eller om vi tar dem på Sellive ikväll, jag får se. Men flera har i alla fall hört av sig, undrar om vi inte har kvar. Och det hade vi. Jag visste faktiskt inte vad vi har. Så jag vet inte någonting här inne. Jag vet verkligen ingenting. Varje gång jag kommer hit så bara, jaha. Jag ser två cyklar som vi ska sälja också. Någon som är intresserad. Två 16-tums cyklar. En tvilling och påse. Alltså det... Det är lite spännande att gå hit. Det känns man liksom... Det känns man är på typ hike och inte har varit här förut. Outgrävt område. Jag ska försöka få med mig det här in. Och se om det, hur det går. Här är en 3D-skrivare också. Oscars. Det är kaos. Panik. Panik. Jag tar med det här in. Och mattan var det. Så... Oj, här är en lampa. Han bara tyckte att vi skulle... Han hade sett att vi har ju liggdelen till vagnen där uppe. Den står där. Och så har vi vagnen här. Han tyckte att vi skulle sälja den. Och jag kände bara panik över det. Så att det var ett... Ett blankt nej på den faktiskt. Kände jag. Jag var inte mentalt redo att sälja sista barnvagnen faktiskt. Men ja, vi får se. Kanske också blir framöver, men jag har ju någon förhoppning om att jag kanske får barnbarn. Då kan det antingen om barnet själv vill ha den, eller så kan det vara schysst om vi har en vagn här. Om man råkar få barnvakt någon gång. Nu vet jag inte om det är barnbarn på gång riktigt, men... Någon gång. Och det är inget fel på vagnen liksom. Ni som har hängt med ett tag vet att jag håller på och grejer mitt hår. Jag hade det ju blekt och sen så färgade jag, och så färgade jag igen och så färgade jag en tredje gång för att ja, färgen fäste ju inte riktigt som den ska eftersom jag har blekt det. Och när jag väl fick fast en färg, då var det grönt eftersom jag inte hade några egna pigment. Så att det mår inte så bra av mitt hår helt enkelt. Så att det är därför jag har uppsatt hela tiden, för det ser ut som, alltså till och med Nils bara, det ser ut som en häxa. Vi har grönt hår och när jag har utsläpp så står det ut liksom så här. Så att jag vet inte vad jag ska göra med det riktigt. Jag skulle behöva köra i en färg. Jag köpte en sån här färgbomb. Men nu var det en som skickade till mig ett DM och skrev att jag körde en färgbomb och hela håret blev förstört. Eller inte förstört, men det kanske varit fel färg, fattar jag som. Så jag tror jag som inte kör i den heller. Och dessutom så det fanns inte så mycket färger att välja på, så att jag... Det här var det som fanns, som var med rött i. Och då är frågan om jag törs i det. Vad tror ni? Jäklar, kolla. Det ser ett uppfrätt ut. Men jag vet inte hur jag törs i det där. Jag ska i alla fall köra en Aira-Cure-kur. För att se om det... Jag kan hjälpa mitt hår lite grann. Man är i en sån här, och sen använder man ju en sån här borste, ni vet ni, det brukar jag göra. Så jag ska köra det i alla fall och se om vi kan få någon ordning på det här fluffet. Jag kan liksom inte gå ut så här. Så det ska jag göra nu i alla fall.
går vi. Jag kan ta en annan. Kom och Ture. Jag tar den. Tar du den? Ja. Perfekt. Den är tung. Tar du också? Ja, jag kan hjälpa till lite grann. Den är lite trixig och... Nej. Ja, jag håller i dig också. Hur ska det här gå till? Jaha, det gick bra. Bär du den? Ja. Bra, tack. Ja, jag ska stänga dörren och se om jag når på. Ja, det är bra. Du är stark. Ja, jag orkar. Den är så stark. Den är inte så stor. Nej. Bara lite. Ja, men du klarar ju det. Då flikar jag in ett litet god morgon här. Det är onsdag morgon. Klockan är strax efter 5. Ja, 4:15 nu. Jag klev upp vid 5 för att gå till jobbet. Det är 24 grader kallt. Den här veckan är ganska kylig, eller har varit hela veckan faktiskt. Alltså det är liksom slutet på mars. Och nu har vi, alltså hela veckan har varit så här, varje morgon minus 20 grader. Ja, så ser det ut. Jag är på väg till ICA, de andra ligger och sover. Lite märkligt på något sätt här, eller ovant att kliva upp. Och ingen är vaken. Annars brukar det alltid vara någon som är igång, men nej, inte idag heller. Så att jag fick smyga ut lite försiktigt och de andra sover vidare. Och nu siktar jag på att lära mig en massa nya saker i café och bageri. Ja, det är fantastiskt, det är underbart. Det är onsdag och jag håller på att fylla på lite grejer. Jag gjorde ju väldigt fint i skafferiet för två månader sedan kanske. Sen så är det väldigt enkelt att inte hålla den där fina ytan där, utan man stoppar in allting. Alltså den här till exempel, jag köpte ju de här från Amazon, ja. Tycker de är jättebra, alltså det känns bra kvalitet liksom. Men man förväntar sig ju liksom fylla på dem. Det är ju ingen idé, men om de står tomma och de här bredvid. Så att jag håller på och försöker få lite ordning på det. Samtidigt så håller jag på att skicka lite paket från gårdagens serielive. Och jag håller på att mejla med några företag. Ja, det är lite grann på gång. Nils är fortfarande hemma. Jag vet inte vad han är för sjuk. Jag måste inte sätta en diagnos, känner jag. Han känns bara helt liksom off. Jag tror att han har ju som feber. Det är lite rödblommig ut, men inget mer. Och det här med feber, det är så himla konstigt. Alltså, våra barn är inga feberbarn, kan man säga så. De får väldigt sällan feber. Jag vet att många använder ju feber som ett tecken på att man är sjuk. Har man inte feber så är man heller inte sjuk. Och det är absolut inte sanningen. Man kan ju vara sjuk utan att ha feber. Så att, men han har bara feber. Så att, jag vet faktiskt inte vad det är. Men han äter lite grann emellanåt. Han dricker lite grann emellanåt och sådär. Så att han är ändå... Vi gör om man ska säga så, men ja, det är någonting som inte är som det ska, så han är hemma. Får vi se. Alltså kakao. Jag är ingen ordet. Så. Det är så färgäkta för mig, så det sätter sig överallt. Har ni testat att stoppa in någonting med mycket kakao på diskmaskinen, så vet ni. Den är inte så rolig. När allting är fyllt i kakao. När man tar ut den sen.
går liksom inte att få bort den. Så, ordningen återställd. Aj, det där kanske vi ska fixa. Vi har 24 grader här idag, eller hade i alla fall. Nu tror jag att det är lite varmare. Vi köpte en termometer, men vi har inte satt upp den. Och den termometern vi har sitter i tvättstugan, där solen ligger på. Så där ser det ut som att det bara är 2 minus, för att solen har gassat hela dagen. Så det litar jag inte ett dugg på. Men 24 grader var det i alla fall i morse. Det är något galet med vädret. Alltså vi är i slutet av mars. Och vi har jättemycket snö. Och det är jättekallt på morgonen. Det ligger liksom efter på något vis. Men vi får väl vår lagom till skolavslutningen eller någonting. Skolavslutningen här brukar alltid vara kall, så att det är bara att det fortsätter att vara kallt då. Vi har ju en förhoppning om att vi ska kunna kanske öppna poolen i år. Vi har ju inte gjort det de sista åren, för att vi har varit bortresta och kände att det är liksom inte värt att öppna upp och köra igång värmen och alltihopa om vi ändå inte ska vara hemma. Och maj här brukar ju oftast, jag säger inte alltid, men oftast inte vara poolväder i alla fall. Men vad är ett problem? Vi har ju inget, jo vi har ett poolöverdrag, men det har börjat gjort sitt. Det fäster inte riktigt lika bra längre i de här skenorna som går. Och vad är problemet, som vår pooltrappa, alltså vi har ju en åttkantig pool och pooltrappan är som en fyrkant ut, vilket gör att vi kan köpa ett fyrkantigt, eller vi kan köpa ett fyrkantigt, men de blir oftast för smala, att trappan hamnar liksom utanför överdraget. Och sånt som vi har finns inte längre, så att vi är lite funderar om hur vi ska göra med poolöverdrag. Det vi vill ha, alltså vårt önskemål är att köpa sånt här glas med en kupol som man kan dra fram och tillbaka. Och så kollar man sånt, då kostar det liksom 120 000. Det var den sommaren och den semestern och så kände vi då. Så att funderingen är att vi ska göra någonting annat än den. Vad vet vi inte, så har något bra förslag. Poolen är ju typ 4x8. Och poolöverdraget behöver i alla fall vara 5x9 kanske. Ungefär. För att täcka alltihopa. Så ge oss en tips på antingen i bra prisklass som man köper, eller hur man kan göra liksom. Mitt önskemål hade varit att man gjorde en liksom en trätrall som man kan skjuta bort, och så när man inte använder den, då skjuter man över den, så kan man ju liksom använda och gå på den. Men jag vet inte hur vi ska lösa det, för att vi har för lite plats att skjuta den. Då måste vi liksom öppna upp på något sätt för att skjuta bort den från altanen, för annars kommer den ligga kvar över poolen. Ja, lite tjalvigt. Men så har ni tips på det, så skriv gärna här nere. Nu ska jag fortsätta här. Jag tänker att, alltså vi har jättedåliga på våran date night. Vi, någonstans så försvann det i vårat liv. I somras hade vi liksom det varje dag på något vis. Så vi bara hade de små barnen med oss, så var vi liksom själva varje dag på kvällarna. Så man behöver liksom inte säga att vi hade det på onsdagen. Sen i höstas var det så här, vi var i husvagnen med de små och de stora. Svårt att bara säga, ursäkta, ni får gå ut, det går ju liksom inte. Så då var det liksom ingenting utav det då. Och sen så har vi liksom kommit bort från det. Och jag tänkte att idag, när vi ska ta tag i det igen. Det är onsdag, vi ska införa date night igen. Och då är det ju så att vi brukar, alltså barnen får ju vara, de får ju vara här nere liksom givetvis. De små går lägger sig 7, sen mellan 7 och 8 så får jag även de stora barnen vara här nere och hämta fika och äta liksom så, kvällsfika. Men att efter 8 då vill vi ha liksom egen tid. Det handlar liksom om 2 timmar i veckan. Och de stora barnen, ja, de har ju liksom sina grejer på sina rum. Så det känns taskigt att säga att nu får ni inte vara här. Samtidigt så måste man liksom tänka på sig själv också. Och det är 2 timmar i veckan och barnen är liksom 14 och uppåt. Det är inte så att vi säger åt små barn att gå ifrån. De har ju lagt sig sådär. Och vi måste. Ja, så att ikväll ska vi införa date night. Och jag har inte en plan att jag ska fixa lite grann.
Jag har inte implementerat det här hos er och Campus, utan de ska få det som en överraskning. Jag tänker att vi ska ha lite, jag ska köpa lite fuskchampagne på typ ICA. För att det känns fint att dricka någonting ur ett champagneglas. Kanske köpa lite småplock. Kanske kan titta på någon romantisk film. Ja, men ni vet, bara vara helt enkelt. Och ha lite lyxigt sådär. Det är planen. Så att jag ska städa undan här för att vi inte ska behöva lägga hela kvällen på att plocka och fixa och greja. Jag ska även se vad vi har för middag så att den kan liksom vara hyfsat klar. Så att vi inte behöver använda liksom en timme när vi kommer hem för att förbereda det heller. Utan vi ska ligga god tid, bra fas. Då är jag i bilen igen. Det känns som att jag alltid sitter i bilen. Men det är ju så. Med många barn så blir det typ taxiverksamhet varje dag. Man ska lämna, hämta, skjutsa och tala om olika håll. Nu ska jag åka och köpa några grejer på affären och sen på förskolan och hämta barn. Igår fick jag skäll av Birk att jag kom för tidigt. Så idag lovar jag att då kommer klockan 6 idag då. Ja, det blir jättebra tycker jag. Nu ska vi inte vänta klockan 6 idag, men han hade ju inte hunnit ut och lekt tyckte han igår, så att då väntar jag en stund idag då, så att han får hinna leka. Kommer fram till med pedagogerna att ja, de tyckte givetvis att det är bra att mamma hämtar tidigt. Birk var inte med på samma bana riktigt där, men ja, han kanske får leka en kvart. På gång. Nu ska se vad jag kommer ut härifrån. Jag har kört fast typ. Wow. Jag har kört fast typ hur många gånger som helst när jag backat ut härifrån. Så vi ska se hur jag klarar det här idag. Och då var det jobbet klart för idag. Ja, vi är hemma. Vi hämtade barnen, vi slängde skräp, vi har ätit middag, vi har hämtat, lämnat och skjutsat. Alltså onsdagar är vår sämsta dag vad det gäller att få någonting gjort hemma. För det ska lämnas och hämtas och lämnas tre lämningar och sen blir det tre hämtningar. Vilket gör att hela dagen går för att det är en kvart mellan varje grej. Jag vet inte hur vi ska lösa det liksom heller, utan det är bara att gilla läget och köra. Man känner lite grann som en taxibil. Men nu är vi hemma. Barnen äter glass idag. Solen skiner och önskemålet var glass. Så att det är ju ändå lillördag. Så vi lyxade på. Det är väldigt sällan vi har glass hemma. Så att vi var ändå in på affären och kompletterade några grejer. Så då passade vi på att köpa glass. Så de fick det.
Men tur är lagd. Nils har gått och lagt sig. Nu är det Birk och Signe kvar. Signe kom precis hem. Hon är bara på kör ikväll. Så att du är sist. Dig. Du ska äta färdigt. Borsta tänder. Ja, det var inte så mycket kvar. Och sen är det natten. Och som sagt, jag var ju på affären och handlade lite grejer. Så att jag ska plocka fram det sen. Jag ska vänta en stund. Vi säger 8 tror jag. Vi ska liksom säga att det är våran tid. Så då ska jag plocka fram lite grejer som jag köpte. Men jag tror vi ska tacka för att ni tittar på den här vloggen. Och vi syns igen på, nu ska vi se, jag ska inte säga fel. För det gjorde jag förra veckan. Vi syns igen på söndag. Ha det bra.